Tja, bloggen! Just nu är vi hemma hos Anders och dricker lite öl. Som ni ser är jag så jävla snygg. Hoppas ni har kul ikväll på en fredagkväll. Eller lördag som det är idag. Igår köpte en jättefin tunika som ni ser. Röd och så. Jättefin. Hoppas ni har det roligt för det har jag. Jag älskar er. I know you miss me. Puss, puss. Jag vill bara hälsa till Veronica som är en av dess bästa vänner. Att jag älskar dig och hoppas att vi har det bra tillsammans. Men ha det så bra, bloggen. Puss, hej.